Ett stort grattis, Saif Kadim, lån från Örgryte IS. Kan du presentera dig själv lite för Norrby-publiken och supportarna här? Ja, vad ska jag säga? Först och främst är jag tacksam för att komma hit och få spela. Och, ja, ni som vill veta mer om mig så är jag en snabb spelare och teknisk och gillar att utmana. Det är mina starka sidor i så fall. Jag vill också gratulera, du är en stor matchvinnare idag. Kan du berätta lite om dina mål? Först är det frispark utanför straffområdet, eller innestan på straffområdeslinjen. Ja, det är en frispark, hela laget står på en mur och så tänkte jag dunka på första i samma hörn som målvakten. Fick en skön träff på det och så satt den där borta. Andra så var det en löpning som jag fick ta från halva plan och följa med anfallet. Jag tänkte att jag ska döda matchen och fick det i 3-1 och det var jätteskönt. Och det var en fin passning för Johan Sjögren. Absolut, jag tycker att han ska satsa på assistligen istället. Bra. Om vi pratar lite om Norrby här, vad tycker du om att du har kommit till våran förening och är det ett spel som passar dig? Absolut, speciellt att vi spelar 4-3-3 och det passar som höger anfallare där. Det är en spelande förening och man ser att hela Brå spelar fin fotboll och det gynnar mig. Det är jättekul att få spela. Nu har vi Sylvia hemma nästa match och nu har vi hakat på toppen riktigt ordentligt. Vad tror du om fortsättningen? Ska jag vara ärlig så tittar jag uppåt, jag tittar inte neråt. Jag tycker att vi ska försöka haka på dem där uppe och slåss om kvalplatset åtminstone. Jag ser fram emot att få göra premiär på hemmaplan. Det gör jag verkligen. Än en gång, Saif, ett stort grattis och du är en riktigt stor matchvinnare idag. Tack så jättemycket, tack.